mycket klarare i sig själva som faktiskt, som inte är så att säga på något sätt hycklare som jag själva i betydelsen att liksom, jag tror för min del jag alhamdulillah, jag är muslim och tror liksom, alhamdulillah, men samtidigt lever jag verkligen efter det 100%. Hur många av oss kan verkligen säga att jag vet att på domens dag så kommer jag att stå inför Allah subhanahu wa ta'ala och varje litet ögonblick kommer att ramsakas, och om jag har gjort liksom ett sandkornsvikt av gott så kommer jag att belönas för det och så vidare. Det här som vi tror på, men lever vi efter det? Lever vi efter det? Och när man inte, om man inte själv lever efter det, så är det väl för min del så är det lätt att jag tänker att det är ingen som lever efter det. Och jag tror att det är också en, det är också kanske ett, jag vet inte om det är min plats att tala om liksom vilka problem vi har i umman, men på något sätt så känns det också som att vi projicerar också detta på alla våra lärda. Alla våra lärda, de är liksom själva hycklare, de är väl inte bättre än oss. Varför ska de kunna säga till oss hur vi ska bedriva vår politik? Eller ska, det finns mycket så liksom fragmentering som har att göra med det att vi kanske inte har de exemplen på människor som faktiskt lever efter detta, det som vi tror på. Och att se sådana människor och se vilken effekt det har bara på deras ögon när de kommer in i ett rum, deras ansikten när de kommer in i ett rum, för att inte tala om visdomen i deras sätt att förmedla religionen. Att se det gör också, det befriar en ifrån en sorts förtvivlan. Liksom. Och det höjer ens egen ambition. Det gör att man själv tänker. För mig gjorde det i alla fall att jag vill också sträva efter att få något litet, få ett hårstrå utav det här ljuset. Liksom. Vad skulle du säga var din... Vad fick du med dig ut? Det är svårt att ställa frågor om. om vi säger att... Om jag börjar så här. När du, första tillfället när du kom in i Dar al-Mustafa. Ja. Vad upplevde du? Om vi börjar där. Första tillfället när jag kom in i... Det kommer jag faktiskt inte ihåg. Jag kommer inte ihåg det. Jag kommer ihåg när jag, sista gången jag var där. Jag kommer ihåg sista gången jag var där. När vi skulle åka hem. Vi skulle flyga hem. Vi skulle gå en buss. Liksom. Så var vi där och gjorde... måste ha varit gjorde fajta. Vi gjorde den här chatten. Alltså med en sorts avslut. Och så, liksom. Och så skulle jag gå därifrån. Och Dar al-Mustafa är en stor skola i Tarim. För de som inte vet. Som har det här sommarprogrammet 40 dagar. Och det här var, och så var sista gången. Det finns en sorts marmortrappor utanför själva moskén. Jag kommer ihåg att jag satte mig ner på de trapporna. Och bara började gråta jättemycket. För att det gick upp för mig. Att jag ska lämna den här platsen. Och det är en plats som lite grann känns. På något sätt, dels så är man lite, det är en plats som är bevarad. Man är lite grann utanför den vanliga världen när man är där. Och det ytligt sett så är det jobbigt egentligen. Alltså det är ett hårt program jämfört med de vanliga sömniga dagarna i Göteborg. Det vill säga man vaknar mitt i natten och ber och det är lektioner hela tiden. Men det är också, det finns också en sorts en vila. Därför det är en plats som är, det finns en tystnad och en stillhet Sakina. På platsen som också liksom lägger sig över ens själ. Och som du sa, man blir hemmablind. Också efter 40 dagar så blir man på något sätt, tänker man så här. Det finns också en hemlighet med de här 40 dagarna. Det är inte en slump att det är 40 dagar. Efter liksom 30 dagar, 35 dagar, jag vet inte när. Men vid något tillfälle så börjar man känna jag är sån här.
jag börjar känna det för att jag är liksom en idiot som tänker att det har kvar det där, det kommer från mig. Nu är jag sån här. Går man runt och tänker, tänker att nu har jag blivit sån här. Nu har jag blivit lite grann som den här människan. Men det som jag tror att jag insåg då när jag skulle ge mig av, det var att det är den här platsen som är sån här. Hur ska jag kunna hålla kvar detta? Hur ska jag kunna behålla den här klarheten och stillheten? Hur ska jag kunna behålla det att jag vaknar på natten och ber, och det är inte en sån kamp, utan det är handla. Man är glad. Nu skrattar jag, för att nu har det varit 1,5 år sedan jag var där. Så nu är det liksom en kamp igen. Men det är saker som man tror, som jag trodde åtminstone var omöjliga nästan. Som man tror är en myt. Man hör så mycket saker om liksom, om sahaba, om profeten sallallahu alaihi wasallam. Som man tänker så här, men det är en myt. När de säger, han älskade att när andra män gick till sina fruar, så gick han till sin älskare, då gick han till oss bara så här. Han älskade det. Han satt och grät när han bad och så. Det gjorde dem lyckliga. De förlorade sig själva i bönen. Vi tror att det på något sätt, att det är myter som inte är, jag trodde det, även om jag tror på det. Mitt förhållningssätt till det var att jag placerade i ett förflutet som är helt outkomligt, som är lika avlägset som att Herkules dödade en drake på något sätt. Det är allting tillhör en sån mytologisk förflutet. Man tror inte att det är möjligt, men på något sätt kommer det till en sån här plats som är bevarad också, för att det har att göra med det, att det är bevarad. Så ser du att det finns såna människor. De finns på riktigt. För det är alltså, det här är på något sätt ett märkligt exempel, men när man är på den här dåran, så bor man i ett hus med massa andra internationella elever, amerikaner, massa brittiska, pakistanier som är läkare och tandläkare allihopa. Och så är det jemeniter, alltså människor som bor i Tarim, som hjälper till och tar hand om det, som typ, alltså som egentligen städar, lagar mat, diskar, plockar undan allting. Och vi allihopa då liksom barbarer ifrån väst går runt där och tänker att ibland så hjälper man till, kanske ställer en tallrik eller något, men bara tänka, men det är någon sorts tjänare på något sätt som är där. Och sen vid något tillfälle då, så gick det upp för oss att alla de människorna som är där och passar upp på oss, de är liksom, någon var chef för välgörenhetsprogrammet i södra Yemen liksom. Vi kom till någon sorts institution där i Tarim och sa, ja, här är chefen, han driver det här programmet. Då är det en av dem som går och diskar och plockar upp åt oss. Och poängen här är inte så mycket att någon som har en hög ställning kan också göra det, utan det att de gör det på ett sånt sätt att man tänker inte ens på det. Och det är inte en grej att titta för mig själv, om jag skulle göra det. Jag tror inte jag skulle kunna undvika att det blir kolla på mig. Jag är ändå en författare som har gett ut böcker, men nu går jag och plockar upp disk här liksom. Det är bara jag utstrålar det bara. Och de utstrålar bara verkligen ifrån sitt innersta att jag är här för att tjäna andra människor. Jag är här för att hjälpa andra människor att göra deras vistelse i världen lättare. Och sprida leenden och ljus och så. Och det är så, det som man ser de mytologiska människorna bara i vardagen i Tarim. Han som säljer te, eller får inte tala om de lärda. Jag tappar bort mig i frågan, om det var en fråga. Nej, om det, vad du upplevde när du väl kom in till dagen, Mustafa. Men du upplevde berätta om sista dagen. Sista. Ja, det är lite grann samma känsla som faktiskt när jag lämnade Mecca under Hajj, så hade jag också en sån att man har varit säker och sen ska man ut i osäkerhet liksom. Därför att, och det finns en sån säkerhet där. Det låter ju konstigt kanske, att i Yemen så känner man sig säker, men man känner en metafysisk trygghet som handlar själen, om att, det är själens känslor mer än kroppens. Yes.
kroppen, okej, okay, det är sen i Tarim, det är också en skola, blivit skonad ifrån kriget. Vi såg ingenting av kriget. Mm, mm. Det enda vapnet jag såg var en sån här ung beduinpojke som kom in på internetcaféet en kväll med en sån ålderdomlig pistol. Liksom. Alltså jag såg färre vapen där än vad man ser på poliser i Göteborg. Som går där. Men också bortsett ifrån det, som du säger, själen känner en sorts trygghet som handlar om att tanken på, det är något med att väggen mellan det här livet och nästa liv är tunnare. Mm. Det är lättare att tänka sig sin egen död utan att någonting i ens inre liksom nästan krampar ihop och tänker, ja, men du ska inte dö än, tänk inte på det nu, du kommer bli gammal, inshallah. Det är egentligen, åtminstone för mig, jag vet inte, det finns ju bättre människor än mig, mashallah. Men för mig så är det ofta svårt, även om, som sagt, jag är muslim, så är det ändå ibland innest inne i en sorts verklighet, i en inre verklighet, så är det ibland svårt att konfronteras med att du kan dö imorgon. Mm. Du kan dö imorgon. Ofta så skjuter jag bort den tanken lite, fast den är det är ett faktum som är sannare än mycket annat. Mm. Att vi ska dö någon gång. Liksom. Och i Tarim, så på grund av det tillstånd som du är i, så är inte det lika främmande och lika skrämmande och lika... Mm. Det känns nästan som att om du skulle öppna en viss dörr i Dar al-Mustafa, så skulle du komma in i den osynliga världen. Liksom. Mm. Och komma in. Alltså, väggarna är på något sätt tunnare mellan det synliga och det osynliga på något märkligt sätt. Nej, subhanallah. Jag känner igen mig i det du beskriver, och man känner ju, nu har inte jag varit där på många år, men det är en ständig längtan och saknad till att få uppleva platsen och människorna, såklart, som du beskriver. Det är lite grann det man har läst om hos följeslagarna under profetens tid, sallallahu alaihi wasallam, och alla de här berättelserna om awliya, de rättfärdiga. Det blir så handfast, man kan ta på det, så att säga. Ja. Man kan andas luften, man känner det i atmosfären. Och det som är, vad ska man säga, det som påverkade mig mycket är att jag fick se, alltså samtidigt, det är en väldigt, vad ska jag säga, hög grad av andlighet, om vi vill kalla det för det, men med oerhörd enkelhet. Det är det som, alltså, man fick se att andlighet, det är inte någon slags elitism av andlighet, utan den här enkla, ödmjuka människa till människa, det vardagliga, renheten, rena hjärtan, ljuset, ja, det är svårt att beskriva, men man påverkas väldigt mycket av det. Och jag tror att jag kände mig, jag kan säga så, om jag ska jämföra också med en sån här motsatsjämförelse, så besökte jag USA för några år sedan, och då bland annat San Francisco, och det jag upplevde där, hela intrycket var att mänskligheten, alltså det mänskliga i människan, var väldigt svagt. Det var väldigt, alltså människovärdet var väldigt lågt. Mm. Oavsett om du satt på hotellet och kollade liksom på startade TV:n, så var det liksom huvudsak massa antidepressiva, alltså reklam för massa antidepressiva, eller så var det gambling, eller alltså hela intrycket och människorna och utsattheten som jag såg hos väldigt många, särskilt i San Francisco där det är väldigt mycket hemlösa och liknande. Upplevelsen jag fick var att jag tyckte väldigt synd om människor. Jag har aldrig känt så mycket medlidande eller medkänsla. Väldigt starka känslor fick jag. Men alltså, när jag var i Tarim, så var det i princip det absolut motsatta. Jag kände att människovärdet var så pass högt. Alltså, man fullkomligade sin mänsklighet på något. Man levde fullt ut i det som man var ämnad till som människa.
kändes det som. Alltså den, jag fick den känslan väldigt starkt i Tarim. Och jag minns också när en av de lärda Habaib var här, så fick han en fråga av en journalist lite så här, nästan kritiserande, liksom, vad har ni som kommer från Yemen att lära oss? Vi är så utvecklade och vi har allt och så vidare. Mm. Och då sa han, vi kanske har någonting om att säga om hur det är att vara människa fullt ut. Mm. Hur vi människor är ämnade att leva våra liv. De här saker man inte kan ta på. Mm. Som man inte kan definiera teknik och teknologi och pengar och ekonomi och framsteg i det materiella, utan hur når man framgång i det själsliga, i människans inre. Människan är inte bara kemikalier och atomer, utan det finns någonting djupare än så, och hur förvaltar man det, så att säga. Det var den känslan jag fick väldigt mycket från tiden i Tarim. Alhamdulillah. Är det något mer du vill dela om den upplevelsen? Kunskapen och så här, hur upplever, alltså, relationen? Ofta man tänker, okej, de här ska på 40 dagars kurs. Är det verkligen så, eller hur upplevde du den aspekten? Är det bara kunskap, är det annat? Är det... För det finns säkert många som undrar, som jag vet, en del har varit nyfikna på att åka ner och delta i den här dauran. Vad skulle du förmedla? Det, kunskapen kan man väl egentligen läsa i en bok, kan man tänka. Men den som ger en kunskapen, det betyder också någonting, vem som ger en kunskapen. Och det förstår man inte förrän man sitter framför en människa som ger en kunskapen, som också ger dig någonting annat. Och jag har pratat mycket liksom nu ikväll om att jag vet att det är så här, men lever jag verkligen efter det? Och jag tror inte att jag är helt ensam om det, att ha liksom ett sånt dissonans i mig, mer eller mindre, så tror jag att många, många muslimer har det, att vi vet att det är så här, men hur mycket lever vi efter det? Och det tror jag har också att göra med vem har gett oss kunskaperna, hur har vi fått kunskapen? Det är någonting annat att läsa någonting på en hemsida eller i en bok. Det är någonting annat än att du sitter framför en människa som säger, gör så här och så här och så här. När du gör wudu, eller när du ber, när du gör sunna bönen, när du gör salat al-istikhara, när du gör allt, när du gör de här sakerna, när du tänker på dig själv, när du ifrågasätter vad som finns i ditt hjärta, då gör du så här och så här. Det är någonting annat att få det ifrån en människa som själv har gjort det, och som har fått det ifrån en annan människa, som i sin tur har fått det ifrån en annan människa, som i sin tur har fått det ifrån en annan människa. Så i en kedja som går tillbaka till, som du sa, Hussein, och sen till vår profet Sallallahu alaihi wasallam. Det är någonting annat. Och det faktum att vi inte ens riktigt kan förstå det, det är också ett tecken på den moderniteten och fragmenteringen, och det sättet att se på vår din som att vi är ingenjörer som tittar på en motor som bara har synliga delar. För det som man får egentligen, tror jag, när man åker ner på Doran, det är att du träffar de här människorna som droppar ljus in i dig. Och det ljuset landar i ditt hjärta, och så bildas det ringar som växer och växer och växer. Som förändrar dig på något sätt. Va? Och du tvingas konfronteras med saker i dig själv som inte alltid är så behagliga att se. Du tvingas ifrågasätta dina egna avsikter. Du tvingas
se den du är. Mm. På gott och ont. Och det är en fantastisk gåva att få det. Det är liksom värt mer än, det är värt mer än allt annat i existensen egentligen. Att kunna se sig själv sådan man är. Hur många av oss har inte en släkting eller en kompis eller en chef eller någon. Någon människa i våra liv som till exempel är väldigt arrogant. Mm. Eller som blir väldigt svartsjuk när det går bra för oss eller för någon. Mm. Eller som inte kan kontrollera sitt begär. Hur många, vi har alla en sån människa i vår närhet. Ibland så tittar den på sig i spegeln också. Va? Men vi har alla en sån människa i vår närhet. Och om den människan så tänker vi, det som skulle vara bättre för honom än att han fick 1 miljon kronor, det var att han kunde förstå hur pinsam han är med sin arrogans när han går och blåser upp sig. Eller hur destruktiv han är när han ständigt bara följer sina begär. Trots att det förstör hans liv. Att han spelar bort sina pengar eller vad han gör. Då tänker vi om andra. Men om oss själva så tänker vi inte så ofta. Utan vi tänker, nej, fast jag behöver ändå pengar. Eller jag behöver framgång. Eller jag behöver något. Om någon kommer och säger och håller upp en spegel och säger, du vet, du är lite arrogant. Mm. Det är det värsta. Det är det värsta man vet. Liksom. Men det är också den att träffa människor som kan göra det för dig. Och vara i en miljö där det kan ske. Utan att du blir så sårad och traumatiserad. Att du bara ryggar undan. Utan att du kan faktiskt kan acceptera det som du får se om dig själv. Mm. Det går inte att sätta ett värde på. Liksom. Mm. Och det är en sak som man får, eller som jag fick i Tarim. För då ser du, okej, sån är jag. Det här behöver jag jobba på. Det här behöver jag förändra. Liksom. Och bli lite mindre splittrad. Lite mindre fragmenterad. Lite mindre liksom spretig i det där. Egentligen tror jag det här. Men jag vill göra det här. Och samtidigt så borde jag kanske göra så här. För att samhället tycker att det ska göra så. Och sen en fjärde riktning också. Som jag inte ens vet varför jag gör så här. Så är den moderna människan på många sätt. Tar in på något sätt. Samlar ihop den lite grann. Lite grann. Jag har en fråga som är lite kopplad till det också. Det, jag själv upplevde en oerhört stor förändring i hur jag upplever vad islam faktiskt är. Från innan jag åkte dit. Även om jag hade studerat en viss del innan dess och så vidare. Så när man väl gick ner, kom ner och såg praktiserandet och träffade de människorna och såg islam levande i dem. Och sen blickade jag tillbaka och tänkte, min förståelse av islam har ju varit väldigt, väldigt snäv, väldigt ytlig, väldigt begränsad. Det var min upplevelse. Hur upplevde du? Du är ändå någon som har trätt in i islam och hur har din syn på islam förändrades den någonting innan du åkte till och efter då? Ja, det gjorde den mycket. Det gjorde den, alltså den gjorde det så mycket så det är svårt att sätta ord på. Tror jag. Vad jag egentligen lärde mig. Eller vad som förändrades. En sak som förändrades. Ja. En sak som förändrades. Ibland så har jag försökt beskriva det som att. Det som förändrades var också så här. Tanken på. Eller min förståelse av vad som är jag. Mm. Vad är jag för någonting? Till exempel så är det lätt för. Jag tänker nog ofta så här. Man fastar på Ramadan. Mm. Då tänker jag så här. Jag tycker att det är jobbigt att fasta. Mm. Men jag gör det för att. Det är Allahs befallning att göra det. Men jag tycker det är jobbigt. I Tarim så tror jag att jag fick en smak av att lära mig att
det som tycker att det är jobbigt att fasta i mig, det som tycker att vad jobbigt att fasta, är det verkligen jag alltid? Är det en del av mig? Är det den sanna delen av mig? Eller finns det en sannare del? Finns det en sannare punkt i mig som är min själ, som inte bara mår bra av att fasta på ett sånt broduktigt sätt som vi alla kan säga, alhamdulillah vad skönt, det är klart man mår bra av att fasta, men som faktiskt också känner att, som känner en sötma i att fasta, eller som känner en sötma i att, som jag sa, gå upp på natten och be, eller som känner till och med kan känna en sötma av att på något sätt gå emot sitt ego, gå emot sin avund, sin, man sitter där i Tarim och tycker att den här killen från var han kommer från, London, någon cool snubbe från London, varför tycker de andra, varför tycker de han är så cool, jag är väl också cool, man har sådana känslor. Så i Tarim så börjar man handla, jag ska krossa de känslorna i mig själv, alltså man, för att du lär dig att det finns också något annat. När du väl börjar ta itu med dem så kommer det också någonting annat. Det kommer en stillhet och en sorts känslor som du inte ens vet att de finns. Som jag inte ens visste att de fanns. En sorts känslor, en sorts sakrala känslor. Alltså heliga känslor som har att göra med relationen till dig själv och till, mellan dig själv och relationen, mellan dig själv och sanningen. Det finns också en hel känslospektrum, tror jag, som vi inte ens känner i vanliga fall, som jag inte känner när jag går runt i moderniteten. Inte, man känner en smak av det ibland på Ramadan till exempel. Alla muslimer, vi känner det på Ramadan när det kom, vi kan känna det i luften, men vi känner det också i oss själva. Det är en känsla som folk, hur många av oss säger inte hamdulillah, nu har man den där Ramadan-känslan. Vad är den känslan? Det är en känsla som vi inte ens har egentligen, vi har ord på det, vi kallar det sakina till exempel. Men vi kallar det för Ramadan-känslan. Det finns ett helt spektrum av sådana känslor som är när folk talar om att älska profeten. Vad är det att älska Allah? I Tarim så öppnades det också upp det spektrumet, att du förstår att det finns också andra känslor, andra begär. Och man kan se det på de lärda där nere, om man tittar på ett fotografi av dem, hur de ler. Bara titta hur de ler, eller hur de rör sig, som jag sa, de rättar till sjalen, eller de skrattar, eller de gråter. De ler inte ens på samma sätt som vi, därför att känslorna bakom leendet, tror jag, är inte, det är liksom inte, om vi ska kalla det, de är glad, han är glad för min skull. Det är inte det, det är en annan känsla. Och när det rummet öppnas upp, där de känslorna finns, så förvandlas också ens formella tillbedjan, salah, fastan, den här saken. Det förändras också. Det förändras också. Och det blir lite mindre en sån plikt som man ska tvinga sig själv att göra, som piska som en åsna, så nu är det dags att be. Det blir lite mindre så, och jag fick åtminstone en smak av att hamdulillah, nu har man har adhan, subhanallah, nu ska man få en smak av det. Jag menar, det försöker inte framstå mig själv som att jag är ett helgon som bara, jag kände bara bönen, sötma som honung. Nej, jag är kvar i det där fortfarande. Piska igång. Stackaren liksom måste tvinga sig själv hela tiden. Men man förstår att det finns någonting annat. Man förstår att det finns något annat. Jag tror det är lite vad jag upplevde också, att mycket av det man har läst om i hadither, om att man kan smaka sötman av tro, man kan smaka, man finner vila i bönen. De här saker som vi läser och alla muslimer känner till, men att få uppleva dem, det var nytt för mig när jag kom ner. Att man började få de smakerna, man började få de känslorna, och det påverkade ju en enormt, både förståelsemässigt men även
internt. Man börjar tänka lite mer med, för mig i alla fall, jag började tänka mer med hjärtat än med hjärnan, om jag skulle beskriva det på något sätt. Vi ska inte dra ut för långt, jag kan sitta och prata hur länge som helst om det här, men jag tänkte om vi kopplade lite till vi som muslimer, svenska muslimer här i Sverige. Om man frågar sig, vad saknar vi här? Vad saknar du nu efter 1,5 år? Och vad skulle vi kunna göra någonting för att få mer av den känslan här i Sverige också, för att uppleva det? För jag vet att Habib Omar, som är läraren då i Dar al-Mustafa, talar ju alltid om att vi som är studenter eller vi som har liksom druckit från den källan kan ta med oss tarim vart vi än går. Och då menar de inte nödvändigtvis det fysiska, det praktiska, inte ens kanske förhållningssättet i alla saker i minsta detalj, men det finns ändå en själ i tarim som vi kan bära med oss. Vad skulle du säga om det? Vad behöver vi göra här i Sverige för att få den delen med oss? Alltså, det finns ju såklart jättemycket som man kan göra, men om jag ska ge något, en praktisk grej som har varit jättebra för mig, alltså, som jag borde vara mer konsekvent i, men som jag försöker vara konsekvent i, det är att försöka finna stunder av tystnad och långsamhet och stillhet i sitt hem rent praktiskt. Att man har 10 minuter någon gång under dagen, antingen när man, jag gör det ibland efter jag har varit och tränat och inga barn är hemma, eller man kan göra det på kvällen när barnen har gått och lagt sig, eller man gör det på natten om du vaknar på natten eller innan fajr. När du 5 minuter, 10 minuter, till och med har ett timglas, du har ett litet timglas till och med, då behöver man inte ha något utlys. Och så sitter man i tystnad och reflekterar över ens dag och en själv. Vad har jag gjort idag som var bra? Vad har jag gjort som jag ångrar? Vad har jag gjort? Vad var det som drev mig att göra detta? Vad var mina avsikter? Varför blev jag avundsjuk på den här saken? Varför kunde jag inte stoppa mig själv från att göra det här som jag gjorde? Varför kunde jag inte göra så? Och man gör det helt uppriktigt utan att liksom försöka döma sig själv. Jag skämtar det här med att jag håller på att piska igång mig själv. Men man gör inte det. Man gör inte det där, nu ska jag straffa mig själv. Utan man bör reflektera uppriktigt kring vem är jag egentligen? Vem är jag? Och tänker och är medveten om att Allah subhanahu wa ta'ala är förlåtande. Förlåter allt. Och man gör det med avsikten kanske också att likna profeten, så att säga. Likna följeslagen. Att komma närmare Allah subhanahu wa ta'ala genom att ha god karaktär. Hur var jag mot mina barn idag? Hur var jag mot mina barn? Och när man hittar någonting som man är så här, försök att tänka så här, jag ska be om förlåtelse för Allahs skull, för att komma närmare Allah, för att Allah ska förlåta mig för dum idag. Det är din 6-åring som du har skällt på och blivit sur på. Kom, sitt här, du. Jag blev arg, förlåt. Du kanske gjorde fel, men jag borde inte ha blivit arg och skrikit på dig. Eller vad det nu är liksom. Mm. Alltså, om vi inte är helgon så har vi sån turbulens i oss. Och det, jag upplevde att det är en sån sak som jag kan göra som också ger ett resultat. Mm. Liksom, att du känner, du upplever och erfar någonting. Du får en erfarenhet av någonting. Det är någonting som börjar förändras och förvandlas i det. Så det är en sak som man kan göra själv. Liksom. Sen behöver vi såklart, tror jag, institutioner. Som det som du håller på att bygga upp i Malmö. Det är ju fantastiskt. Islamakademin är ju som minidar av Mustafa. Vi behöver ju institutioner och lärda som är
som är lärda, som är liksom, som bottnar i traditionen och i förståelsen av att vår din är inte bara en maskin som vi måste sköta. Det är inte bara en nation som vi ska kämpa om vem som har makten över den. Det är någonting annat. Det är ett arv. Det är någonting som är levande, som är liksom, som har ett sorts oändligt djup och som är gåtfullt. Och som, Jag kan, alhamdulillah, jag är mycket tacksam till Allah subhanahu wa ta'ala att människor som har kommit till Islamakademin i Malmö och suttit med oss, och, eller ibland har vi även hållit vissa maulid och liknande på andra städer, vi har haft i Göteborg som du minns. Människor känner av liksom, och jag kan få människor från hela den muslimska världen, alltså jag kan få somaliska bröder och systrar, turkiska, syriska, som säger den här känslan har jag inte haft sedan jag var litet barn i majlis, i den moskén i Syrien liksom, eller i Somalia. Alltså att man kan, den här känslan i samlandet, och att den subhanallah finns i hela världen, det finns oaser runt om i världen, och jag tror det, alhamdulillah, jag känner mig alltid glad när folk säger så, såklart, men sen tänker jag, om detta är vad ni känner här, följ med ner och se vad ni känner i den där, i källan liksom. Så alhamdulillah, men jag tror vad vi har, alhamdulillah, jag har haft oerhörd baraka, välsignelse, och det är en ni'ma, det är en gåva från Allah att jag har haft så mycket vackra människor runt omkring mig. Jag märker att det är människorna som gör det. Det är inte, visst man försöker inreda platsen och göra det att man mår bra och hjärtat mår bra, men i slutändan är det här att när människor som av själar, som drivs av samma kraft och som lever på samma ljus, när de samlas så blir det, ja, det blir en bra atmosfär helt enkelt. Jag tror det är det man måste bygga på. Jag försöker alltid när jag hittar någon sån själ, vet, man kan känna ibland själarna dras till varandra liksom. Så brukar jag alltid, ja, men flytta ner till Malmö, vad gör du där bort? Lite egoistiskt kanske, men flytta ner till Malmö, här är du bra liksom. Okej, inshallah ta'ala, vi ska avsluta strax, men jag ville också fråga dig, som jag sa i början, någonting kring ditt författarskap, ditt arbete, som också är en del av vem du är såklart, och poesin och det svenska språket. Såklart, vi som muslimer är relativt nya i Sverige som samfund, och man försöker alltid ta lärdom av andra traditioner, alltså hur islam har etablerat sig i andra platser och liknande. Ja. Och språket är alltid viktigt. Vad har du att säga om det? Hur viktigt är det svenska språket? Hur viktigt är författandeskap, poesi, svensk poesi exempelvis, i vår identitet, i vår andlighet? Finns det samband där? Finns det någonting att hämta? Kanske en bred fråga. Jag tror att det är en jättebred fråga som går att besvara på många sätt, men jag tror att naturligtvis att svenska språket är väldigt viktigt, därför att vi bor i Sverige, och jag tror att ibland så vet vi inte riktigt, tror jag, vad vi gör här. Jag själv kan vara sån att, vad gör jag här i Sverige som muslim? Det är lätt att känna naturligtvis som muslimer i väst att det är jobb. Du vet, ibland får jag frågan av journalister, är det jobbigt att vara muslim i Sverige? Är det jobbigt att vara muslim i Sverige? Och då brukar jag svara så här att ibland är det jobbigt, men det är jobbigare att inte vara muslim i Sverige. jag har testat att inte vara muslim, och det är jobbigare, därför att du det vet man inte om, för om man visste om det när man inte är muslim så skulle alla bli muslimer. Men du och jag förstår varför det är jobbigare. Det är värre att inte vara muslim. Och det är vi ibland
Det är vi inte alltid bra på att kommunicera till, till icke-muslimer att vi, det är bättre, det är lättare för oss än det är för er. Egentligen, och det handlar om det där känslospektrumet som jag pratade om också. Det är klart att när man bara går och liksom kämpar i snön och religionen är som ett ok som man bara släpar. Jag måste vakna och be fajr, jag måste göra detta, jag måste smyga in på toaletten och tvätta mig på jobbet. När det bara är det. Och dessutom så finns islamofobin och allt detta. Liksom. Mm. Då är det ju jobbigt. Vad finns det då som väger upp det? Men när det andra finns. När det finns en riktig andlighet. När det finns, när du förstår, och framförallt om man som jag är konvertit och förstår. Jag ska inte säga att jag förstår vilken gåva islam är egentligen. Det är ett stort anspråk. Men när du har provat att inte vara det och vara ganska vilsen. Mm. Så förstår du också att vi har också ett ansvar gentemot människor som lever här. Och det är egentligen den enda anledningen som vi har, att, som jag har, att vara här och inte vara i Tarim. Jag sitter och pratar om Tarim, är så fantastiskt, man är säker, din själ är säker och du är nära helgonen och du liksom, varför är jag inte där? Varför är jag inte där eller någon annanstans eller i ett muslims land där jag är adhan vid varje bön? Varför är vi inte där? Mm. Och det rimliga svaret egentligen som muslimer är att vi är här för att vi har ett ansvar gentemot människor som inte är muslimer. Och det är ju kanske är tråkigt i samtiden att höra, och det är komplicerat och det är en politisk fråga och man kan vara aktivist och man kan tycka så, men egentligen som muslimer så är det kanske därför vi är här, och då är svenska språket också väldigt väldigt viktigt, tror jag. Därför att för hur ska vi annars förmedla det vi har? Hur ska vi annars förmedla det vi har? Annars blir islam det som det håller på att bli i icke-muslims medvetande. Det blir en stam eller ett folkslag. Och inte bara i icke-muslims medvetande, utan också ibland också bland muslimer. Typ alltså jag har barn som är liksom, som ser svenska ut, svenskar som är blonda typ. Och när de säger vi är muslimer, det finns muslimska barn som inte kan tro på det, för de tänker, men ni är inte araber eller somalier eller Gambia liksom, utan ni är ju inte muslimer. Och det har att göra med att vi inte förstår att muslim är någonting du kan bli. Det är en gräns som går över fram och tillbaka. Fram och tillbaka också. Vi kan ju också skydda oss från att gå åt andra hållet. Men språket är väldigt viktigt för att förmedla det på ett riktigt sätt. På ett sätt som jag tror ger en sannare bild av vad islam är. Hur ska man, vi sitter nu och försöker prata om och säga att det är känslor som vi inte kan sätta ord på. Det är det som är kärnan i islam, är erfarenheter som nästan är bortom språket. Hur ska man kunna förklara, och vi är ändå muslimer och vi tänker oss kanske att vi pratar mest till muslimer som lyssnar på detta. Hur ska man kunna förklara det för en icke-muslim som sitter och dricker öl på en pub? Man kanske är inne på en pub och gör dawah. Som gör det på fredag. Sin arbetskamrat som är en vanlig ateistisk människa som går runt. Och liksom. Hur ska du förklara, varför ska du bli muslim? Varför? Vad är det vi tror på? Varför har kvinnor slöja på sig? Varför vaknar ni på natten och ber? Varför? Varför vill vissa inte skaka hand med motsatta kön? De här problemen som vi har tror jag handlar mycket om att vi inte lyckas kommunicera vårt paradigm. Som är ett annat, som inte är liksom det moderna begärscentrerade paradigmet. Utan som är någonting annat. Och vi är ganska, det är svårt att kommunicera det, för det är inte en. Men är inte det, där islam, inte poesin, är inte poesin vad ska man säga, det rätta
jag vill inte kalla det för verktyget, men det rätta förmedlingssättet. För att jag menar, om jag tittar på det arabiska språket såklart. Det jag upplever när jag hör en qasida, qasida till burda om profetens liv, sallallahu alaihi wasallam, och kärlek till honom, är ju en helt annan upplevelse än vad jag upplever om jag läser en vanlig sirabok, också av en stor lärd, skriven av en stor lärd. Känslan som förmedlas i poesi, känslor förmedlas i poesin, skulle jag säga, mer än vad i det talade, i det vanliga fackspråket eller faktaspråket. Och jag kan erfara samma sak när jag till exempel hör en turkisk dikt, även om det inte är på arabiska, eller till och med en persisk dikt, jag kan inte persiska, men det förmedlar någonting till själen på något sätt. Det är svårt att beskriva, men och jag tror, jag skulle inte säga att svenskan är undantagen där. Det borde väl kunna förmedla de här känslorna, förmedlas absolut svenska språket. Jag vet, ibland jag har vissa svenska visor och jag gillar väldigt mycket när vem kan segla för utan vind. Den, alltså betydelsen som den andliga innebörden av den visan är ju väldigt islamisk, skulle jag säga. Om det här att gå bortom medel, bortom asbab och liknande, och relationen till den älskade och så vidare. Jag tror att vi är inte riktigt där än, men vi behöver komma dit. Jag tror att på många sätt, Sheikh, så tror jag att vi som muslimer kan också på ett kanske paradoxalt sätt, egentligen skulle vi kunna förvalta en stor del av ett svenskt kulturarv som är just andligt. Om man går en generation tillbaka och tittar på de poeter som är liksom som är en generation innan mig, som skrev på 40-talet, 50-talet, 60-talet, så inte tala om liksom 1800-talet. Så uttrycker de, deras poesi är andlig. För det, Sverige var ett religiöst land. Och det är ett andligt sökande som väldigt, väldigt ofta uttrycks i den poesin. Men när vi inte har tillgång till språket, så blir det inte bara att vi blir främlingar för svenska inom situationstecken. Alltså, utan de blir också främlingar för oss. Vi tror att det är lätt att tro att de är helt annorlunda, men det finns stora, stora likheter. Och det är en vacker sak, tycker jag. Förlåt, har den moderna svensken överlag blivit främmande för det också, kanske? Är det så? Både och. Alltså både och. På sätt och vis, ja. Jag tror att jag tror så här, om man skulle göra ett experiment och översätta, alltså nästan Thomas Tranström, som vann Nobelpris i litteratur för inte så länge sedan, man skulle översätta honom till arabiska och sen översätta det tillbaka och säga det här är en arabisk poet som har skrivit detta, då är det nog en del svenskar som skulle säga, svenska, du och jag är svenska, men alltså en del sekulära människor som skulle säga det här är, det där tror jag inte på, det är någon sorts mysticism som man inte kan förstå. Men de är främmande, tror jag, inför det, därför att vi lever i en tid där man lär sig att man ska vara främmande för det andliga. Allting ska vara effektivt och fyrkantigt, och liksom det som du kan ta på är det som finns, och resten är någon sorts flum som men känslorna finns kvar. Alltså det finns kvar. En av de fantastiska, och en av sakerna som jag älskar med människorna från Tarim, det är också att de klagar aldrig så som jag klagar på saker. Jag tror aldrig jag hörde, eller jag hörde inte en människa där säga västvärlden, de är så här, de är så vilse, de är det här, de är det. Aldrig. Alltså det är alltid så, liksom, man tittar sig en intervju om någon som pratar om USA till exempel. Det finns mycket fantastiska människor, fina människor, det är både muslimer och icke-muslimer här som gör mycket fint arbete. Och alla människor har den punkten av ljus i sig, tror jag.
jag tycker att jag upplever när jag är ute och typ träffar mina läsare. Eller läsare träffar mig och kommer fram och säger någonting. Eller jag pratar. Att det finns någonting i många sekulära människor. Mm. Som också längtar efter att någon ska sätta ord på detta. Mm. Och säga det som du känner längst inne. Hemligt. Som du inte har ett språk för att uttrycka längre. Mm. Det är mer sant än det som du läser i en broschyr. Från universitetet eller från myndigheterna. Det som viskar till dig i en dröm ibland. Och sen du vaknar upp mitt i natten och tänker. Vad är jag för någonting? Vad är det att finnas? Det måste finnas en mening med allt. Den rösten. Det är verkligt. Men människor längtar också efter att få det bekräftat. Mm. Av andra människor. Och det är väl upp till oss som är. Som har hört den rösten. Och som har försökt svara på den. Mm. Det är också upp till oss att bli sådana människor. Som kan, inte bara kan säga det. Som kan bekräfta det. Utan som också kan bli hörda när vi säger det. Som uppför oss som människor som faktiskt tror på det själva. Som uppför oss som människor som faktiskt har tillgång till den här hemliga källan. Liksom. Mm. För att det finns, jag tror att det finns många människor som längtar efter att ingå i ett språk och i en ordning som ger dem den här näringen som vi trots allt får, till och med när vi lite mekaniskt står och gör våra böner och fastar på Ramadan, så får vi någonting, så får vi vatten och dricka i en öken. Och alla andra människor går runt i en öken. Och de vet inte ens om att det finns vatten. Mm. De vet inte ens om att, att de är törstiga och att det finns vatten. Och vi får ändå några droppar vatten. Mm. Och när vi säger att. Och frågan för oss är. Hur ska vi förklara för dem att det finns någonting. Det finns någonting som du saknar. Mm. Som du kan få. Hur förklarar vi det för dem? Och där tror jag till exempel adab är en jätte viktig grej. Alltså etikett. Mm. Hur vi uppför oss med varandra, i offentligheten. I allting från liksom hur vi skriver våra debattartiklar till hur vi uppför oss på en buss eller en skolgård. Mm. Jag tror att det kommunicerar jättemycket om huruvida du har, vad är det du har tillgång till? Detta osynliga som inte går att ta på. Om vi kan ha etikett, alltså om vi kan ha etikett, det kanske fel översatt, men vi kan ha karaktär, en god karaktär, och säga jag är sån här för att jag har tillgång till någonting osynligt, till någonting som du inte kan ta på, men det manifesterar sig i mig genom att jag ler emot det, jag är här för att tjäna dig, jag är här för att hjälpa till, jag är här för, det är därför jag är här, jag är inte en bitter ursinnig arrogant människa. Jag åtminstone försöker gömma de sakerna, hålla undan dem och inte bara kräkas upp dem som alla andra gör. Ja, jag tror vi behöver som muslimer samtala internt väldigt mycket om vår framtid och vilken riktning vi vill gå, tror jag. Ja, tyvärr så har det blivit väldigt infekterat även bland oss på sistone, kan man känna, och det handlar, vi har tagit vissa vad ska man säga, vi har anammat vissa paradigm som kanske inte är egentligen våra egna och som är destruktiva både för oss och för samhället i stort, och jag tror att jag återvänder tillbaka, visst vi har, du nämnde med aktivism och liknande, vi har självklart idén om att kämpa för rättvisa och bekämpa orätt och liknande, men jag tror vi måste nog prata lite djupare om hur det ska göras och vad som, vilken, för att vi har även idén om att förlåta orätt, se över orätt, så när kommer var, alltså när ska man förlåta, när är det dags att kämpa och på vilket sätt, och så jag tror vi måste
in mycket mer om det, men på det, men jag tror tyvärr vi har i allt det där glömt bort också en väldigt viktig del av det här svenska med språket och poesin och liknande, som jag tror hade kunnat hjälpa oss väldigt mycket även i aktivism eller vad man än vill kalla det. Jag tror vi kommer också inshallah med kommande generation. Vi är liksom, jag är första generationen som har tillgång till svenska språket. För mig, i min familj, medan min mamma var svensk, va? Men min pappa kom från Uganda. Och jag tror att det kommer många unga muslimer som har tillgång till båda världarna på något sätt. Och utmaningen är kanske att fånga upp dem i sammanhang som också ger andlig näring. Fånga upp dem också i språk och narrativ och berättelser där de kan känna sig hemma, där de kan förstå sin egen frustration och förstå vem är jag i ett samhälle som blir allt mer fascistiskt och allt mer så. Vem ska jag vara i detta samhälle? Ska jag bli en sorts Che Guevara-figur som ska göra revolution, eller ska jag bli något annat? Vad finns det för språk? För jag kommer själv ihåg när jag var ung. Det är liksom, vi har också ett ansvar för att vara barmhärtiga mot de unga. Jag kommer ihåg själv när jag var ung. Det är så svårt att säga till unga människor att det ens finns en diskussion som handlar om att förlåta orätt, som du säger. Hur skapar vi den berättelsen? Jag tror att Islamakademin till exempel, institutioner, är en sån sak som kan skapa det. Liksom. Men också som poesi till exempel. Alhamdulillah, barakallahu fikum sidna. Tack för din tid. Jag vet inte om det är någon som har några frågor, jag ska se innan vi avslutar om det har ställts några frågor. Annars har ni några frågor, får ni inte gärna skriva dem eller tala in det, ska vi se. Här sa någon, kan det inte handla om att du har en viss förkunskap som gör det lättare att förstå poesin? Är den som kanske inte lika lätt förstår sig på poesi eller ens kan ta in den? Ja, visst, det kräver kanske viss förkunskap för att förstå poesin språkligt och så vidare. Men jag kan ändå, alltså jag är inte jättekunnig i det turkiska språket till exempel, men jag kan ändå känna igen en vacker dikt. Jag är inte heller expert i det arabiska språket, även om jag har studerat det en del, så skulle jag ändå säga att man känner igen skönhet. Och Allahu a'lam, min erfarenhet är väl kanske lite grann som att när du ser en vacker tavla, även om du inte är konstnär själv eller är bildad inom konstens olika genrer och liknande, så kan du ändå känna igen skönhet när den finns där. Och jag tror det är kanske det som kan nå ut brett och som vi kan kanske förvalta. Allahu alam, Allahu alam. Det var en tanke. Jag vet inte vad du tänkte. Jo, det, så är det. Jag rör på mig, för jag tänkte att jag skulle titta här i min bokhylla och se om jag hittar något bra exempel på poesi. Men nu jag har ordnat om min bokhylla och satt allting i så här färgordning. Det var väldigt dumt gjort. För det ser fint ut. Ja, det ser fint ut. Men det gör det ibland svårt att hitta rätt bok. Jag tänkte att jag skulle hitta Tranström eller något, men det gjorde jag inte. Stig Sjödin, han är lite så arbetar, poesi, det kanske inte så passar för det. Är det någon du skulle rekommendera för att stärka exempelvis sitt språk och poesin och liknande? Är det någon du skulle rekommendera? Om man inte har läst, så förlåt, jag håller på att springa runt här. Om man inte har läst Thomas Tranströmer. Thomas Tranströmer, så tycker jag man ska läsa hans poesi. Den är också tillgänglig. Den är också ganska tillgänglig liksom. Och sen hittar jag en poet som heter Per Lagerqvist här. Jag ska se om jag kan hitta den dikten. Som jag en dikt som jag läste på min mammas begravning. Allah förlåt, jag ger henne paradiset. Det här är kortet från hennes begravning.
Okej. Okay. Det ligger i låg i den här diktsamlingen. Så här, till exempel skriver han, jag vet inte när han skriver det här, 1953. Mm. Allt är så underligt fjärran idag, så långt, långt borta. Inne i molnen hörs vingarnas slag av fåglar långt, långt borta. Klar som en klocka av silver och glas långt, långt borta ljuder en fågelröst spröd som glas i en himmel långt, långt borta. Ensam i kvällsljuset lyssnar jag vad dagarna börjar bli korta. Hösten har kommit. Snart skymmer min dag. Jag hör vingar så långt, långt borta. Det är en gammal poet som tänker på döden liksom, och oändligheten. Mm. Och som på något sätt också brottas med frågan om vad kommer efteråt. Mm. Och sen slutar den så här. En gång ska du vara en av dem som levat för länge sedan. Jorden ska minnas dig så som den minns gräset och skogarna. Det multnande lövet. Så som myllan minns och så som bergen minns vindarna. Din frid ska vara oändlig så som havet. Per Lagerqvist. Mm. Jättefint. Samlade vilket. Så det finns, det finns liksom i den svenska folksjälen, om man nu kan prata något sånt utan att låta sig. Det finns i liksom det nordiska temperamentet, så tror jag att det finns så djupa raviner av längtan som nästan inte går att uttrycka, av en sorts melankoli, av en kärlek till naturen som är precis det där som vi i islam talar om när vi säger att världen är antingen dunja eller alam, alltså som är man kan titta på träden, på solnedgången, fåglarna som sjunger, och man anar någonting bortom detta. Vad är det? Det finns något bortom det finns en sorts helighet i världen. Mm. Det finns djupt in i den i svenskheten, om man kan tala om något sånt. Det kanske man ändå kan, trots allt. Liksom. Mm. Och jag tror att om vi som muslimer egentligen så skulle vi liksom ha så här, jag kanske skulle ha en kurs om modern, om svensk poesi, för att vi skulle lära oss någonting om både om vilka vi är på väg att bli och vilka människorna som vi lever ibland en gång var för en generation bakåt innan allting på något sätt globaliserades. Det skulle vara meningsfullt på något sätt, tror jag. Mm. Vi skulle kunna hålla det på Islamakademin om du vill. Inshallah. Vi pratar om det hade varit fint faktiskt. Kan vi göra faktiskt. Det hade varit nice faktiskt. Det är någon som frågar om någon dikt som du skrev om Tarim. Skulle du kunna läsa den? Det skulle jag kunna göra om jag hade haft den här. Men då måste jag springa upp och springa runt. Jag vet inte var jag har dem. Jag har dem på något papper. Någonstans. Om du vet var du har dem så får du hämta dem. Det är inga problem. Nej, jag vet inte var jag har dem. Nej, du vet inte var de. Okej, annat tillfälle, inshallah. Ja, du vet annat tillfälle, inshallah. I en tid då andlighet blivit främmande kan poesin vara en väg för att förmedla islam till icke-muslimer som gemensam mark där båda parter är trygga. En frågetecken. Det tror jag. Det tror jag. Det är väl egentligen samma sak som du har sagt. Att, jag tror att också vi som muslimer, när vi förmedlar islam, det låter så instrumentalt att förmedla islam, som arbetsförmedling. det är en sån grej som har att göra med språket. Jag och Sheikh Musab, som jag pratade om, vi pratade mycket om det. Så att,
verklighetsuppfattningen som finns i språket. Att förmedla islam låter så. Men vi som försöker förmedla islam, eller som försöker beskriva vad vi sysslar med liksom, när vi går runt. En sak som vi också måste vara medvetna om på något sätt, tror jag, är vi måste vara medvetna om båda sidorna också. Hur uppfattas vi av andra? Hur uppfattas vi av en sekulär svensk? Och det, poesi tror jag hjälper oss i det. Och hjälper också att skapa något som är mer öppet. Och hjälper oss att tala om saker som inte är så. Ibland så behövs det det här som är broschyren. Som är islam som man delar ut i Nordstan i Göteborg. Som är en galleri. Ni vet, så här broschyr. Islams pelare. Det finns bara en gud. Och det är Allah. Och det finns de här punkterna. Men ibland så behövs det också någonting annat för de som tycker att, men jag håller inte med, jag vill inte hålla med om det, man vill komma in i det på från ett annat håll på något sätt. Ibland. Och där tror jag poesi kan hjälpa. En fråga som ställs här: hur ska svenska muslimer öka självmedvetenheten om möjlighet till tarimresor inte finns? Att söka sig till de som är bättre än en själv, tror jag. Alltså bättre eller de. Att söka sig till gott sällskap tror jag är viktigt för alla oss. För det är lätt för mig, åtminstone när man lever i ett sekulärt land där väldigt många människor inte ens, det är inte bara att de inte ber sina böner så att säga. De tror inte ens på Allah, så bara inte Allah. Och då är det lätt för mig, har det ofta varit lätt att jag blir lite arrogant på så sätt att jag tänker, alhamdulillah, jag är ändå muslim, eller ännu mer, alhamdulillah, jag ber alla mina fem bröder. Jag går runt och tycker att jag är som, jag är liksom ett snäpp ifrån en sahaba, för att jag har börjat vakna och göra fajr. Jag är liksom ett snäpp ifrån. Och det är inte för, till exempel för mig, när jag åkte på hajj för många år sedan, så var det också en sån chock. Därför att plötsligt var du bland människor där. Det är klart du ber dina bröder, det är ingenting. Det man gör är ingenting, det är ingenting. Så när du är med människor som är bättre än dig själv, så blir du också medveten om dina brister och dina tillkortakommanden. Alltså om du är bättre, vem vet om den inre verkligheten är en eller annan människa. Men som bara till det yttre är på något sätt bättre muslim än du själv, tror jag är ett bra program liksom. Gott sällskap är värt väldigt mycket, utan tvekan. Sällskap som kan upphöja en, sällskap som påminner en om Gud, sällskap som påminner en om ens syfte, ens mening i livet. Ett sällskap som kan ge en kärlek också, som man kan uppleva kärlek med, som man kan älska och bli älskad utav. Den här är väldigt viktig, kärleken för Guds skull, där man samlas och älskar varandra, inte för att man har någon världslig vinning, inte för att man gör någon business ihop eller man gör någonting annat, utan bara man är där bara för att prisa Gud, och man älskar varandra för det. Så de känslorna är väldigt, väldigt viktiga, och hitta andra som känner likadant och vandrar på vägen tillsammans. Skriver bara till er, ni behöver inte säga att okej, jag skrev det, men kan ni ta upp behov av muslimska tidskrifter? Vi hade gjort ett försök med Minaret under 2000-2004, tidskriften Minaret, som jag vet jag hade oerhört stor nytta av faktiskt, när den kom ut väldigt tidigt, och det var väldigt lite litteratur på svenska. Vi hade en artikel om Tarim i ett av numren av Minaret, till exempel. Dags att återuppliva liknande tidskrifter.
när vi nu har bra författare. Kanske är dags. Nu blir det mer digitalt. Ja, nu blir det mer kanske digitala medel och så, men ja. Visst, det kan vara någonting. Jag vet även Razali-institutet, Sheikh Abdul Wahid och liknande, de har systrarna där har varit, också haft tidskrift innan, OAS, som också har varit väldigt bra. Alhamdulillah. Inshallah, det kan vara någonting. Okej, vi är långt över tiden så att säga, men vi har befunnit oss i en plats där tiden spelar mindre roll. Det är väl också en terimisk grej så att säga. Ja, ja, det där är typiskt. Nej, och det är också så när man träffar någon annan som har varit i Tarim och vi börjar prata om Tarim. Man kan sitta och prata om i 5 timmar. Ja, det var så här och den här grejen. Vi kan gå in i detaljer om varenda plats. Ja, precis. Buskarna med rosa blommor på Borgården och Habibon sitter på kvällen och allting. Zambal. Zambal är fantastisk. Ja, vi har inte ens pratat. Ja, subhanallah. Så det är en gravplats. Precis. För de som inte vet. En sista fråga. Salam alaikum. Tack för ett välsignat samtal och för allt ljus ni spridit och sprider genom era ord. Må Allah belöna er och bevara. På tal om språkets betydelse undrar jag om det finns planer på en online skrivarkurs. Det kanske är någonting. Ja, kanske det. Kanske det. Jag har haft olika skrivkurser så här i Göteborg, lite grann telefon. Vi får väl se. Jag tror på den här idén som vi hade om modern svensk poesi. Där måste man göra praktiken också. Man kan inte bara sitta och läsa dikten. Poesi måste man också skriva på något sätt för att verkligen förstå det. Det hade varit, kan det kanske vara något andligt skrivande, andlig poesi eller någonting kanske. Ja, med fokus på det. Ska vi säga, blir så inspirerad av att höra detta. Är det möjligt för unga kvinnor att gå på denna skolan? Nu vet jag inte vilken skola ni menar. I Yemen så finns det, precis som det finns Darul Mustafa för män, så finns det Darul Zahra för kvinnor. Alltså en kvinnlig motsvarighet, väldigt fin, stor skola. Och om det är Islamakademin ni menar, så är självklart kvinnor också välkomna att delta i våra kurser och aktiviteter. Nej, så jag ska inte hålla kvar dig längre än så. Hade du någonting att säga slutligen? Alhamdulillah, jag tackar er att ni har bjudit in mig. Det är jag är ärad att få vara en del av Islamakademin. Gud ge tofik, framgång med allt ni företaget med kurserna och med Amana, som är ett fantastiskt initiativ som jag tycker är jätteviktigt. Som verkligen sprider hopp och ljus. Alhamdulillah, mashallah. Också egentligen relaterat till det som brodern här pratade om, som pratade om det här med bioenergi. Men alltså det där att det finns de kristna och judiska gemenskaperna är också våra kusiner, åtminstone. Jag älskar det att, som ni gör med Amman. Det är fantastiskt. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallahu fikum sidna. Tack för att du ville delta, och det är du som är Islamakademin, och vi har alla alhamdulillah tagit stor nytta utav kvällen. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskydda dig och välsigna dig och sätta baraka i allt du gör, inshallah. Må Allah sprida det ljus som du har erhållit till dem runt omkring dig, och må Allah skänka dig och din familj och dina älskade välstånd, inre och yttre, inshallah ta'ala. Och må Allah subhanahu wa ta'ala göra dem som har blivit sjuka utav våra grannar och vänner och kollegor och familj och kära och nära, må Allah återge dem hälsa och stärka dem och ge dem tålamod i denna tid av prövning. Och må Allah subhanahu wa ta'ala låta oss använda den tiden för att ta oss närmare till honom subhanahu wa ta'ala. Och tack er än en gång, alla som har lyssnat, och särskilt dig Sidna. Må Allah belöna dig och ta emot dina handlingar. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.